i Sverige och till firandet av kung Carl den 16 Gustavs 50 år på tronen. Först en tillbakablick. Kung Carl den 16 Gustav föds på Hagas slott 1946 och är yngst i syskonskaran med 4 systrar. När han är 9 månader omkommer hans pappa i en flygolycka på Kastrups flygplats och han växer upp faderlöst. Det innebär att han därmed är näst på tur i successionsordningen efter sin farfar som avlider den 15 december 1973. Kronprinsen kröns till kung och han blir därmed den 7:e regenten av huset Bernadotte. 1972 träffar han Silvia Sommerlath under OS i München och 4 år senare gifter de sig. Året därpå föds kronprinsessan Victoria och vid sin födelse är hon inte tronföljare, men det här kommer att ändras när successionsordningen görs om till hennes fördel. Det är inte roligt, vill inte vara med idag. Va? Under åren har kung Carl den 16 Gustav fått ta emot kritik om till exempel hans tidigare festande och hans positiva uttalande om sultanen i Brunei. Trots kritiken har förtroendet för kungahuset stadigt ökat under de senaste 10 åren och stödet för monarkin i Sverige är fortsatt stort. Och så till själva firandet. SVT var på plats under högvaktsavlösningen och pratade med några av alla de som var på plats. Hurra för kungen idag och vi firar din 50-årsdag. Det är med pompa och ståt som kungens 50 år på tronen idag firas här på Stockholms slott. På balkongen ser vi den svenska kungafamiljen och statscheferna från samtliga nordiska länder. Och så är det också besökare här i tusental. De kommer både från Sverige och omvärlden. I think it's a special occasion to visit Sweden as he is an important person for the country. Jag var drottning Silvias första hovdam 1978. Hur är din känsla här idag? Rörande, mäktig. Fantastiskt att han blir så hyllad. Jag tycker att det är jätteviktigt att visa att vi har ett fint kungahus och fira kungen. Och visa att han har gjort ett bra jobb. Det är roligt att se, helt enkelt. Det är mycket folk, bra musik och överhuvudtaget en festlig stämning. Någon som verkligen verkar tycka om den här showen, det är faktiskt prinsessan Estelle. Jag vet inte om ni ser balkongen här bakom mig, men det är ju där uppe som några av kungligheterna har samlats. Och bland annat har vi sett prinsessan Estelle stå där uppe och göra några små danssteg till orkesterns framförande. Hon är också en av dem som har vinkat mest intensivt från balkongen, ska jag säga. Även om både kronprinsessan och prinsessan Madeleine också har vinkat en hel del till publiken. That's my bed.
fått en accept från svenska folket att ja, ny drottning i Sverige, som dessutom igen kom från ett annat land, inte helt lätt, och få kontakt med allmänheten och svenska folket och seder och allt det här som vi alla känner så väl, så att det var fantastiskt. Carl Gustav har varit konge i 50 år idag, och detta är det officiella bildet av huvudpersonen i samband med jubileet. Carl Gustav har haft sökelyset rätta mot sig genom hela livet, från han var född i 1946, genom barndom och ungdomstid. Faren hans omkom i en flyolycka då Carl Gustav var under ett år gammal, så han overtog som konge efter bestefaren då han var 27 år gammal. Och så gifte han sig med Silvia Sommerlath i 1976. Han har 3 barn och är bestefar till 8. Och nu blir han alltså feirat stort i Sverige. Och Joakim Reigstad, här är det snack om en fest 3 dagar till ände. Det är det. I går och idag så har det varit det mest, kan vi säga, si det officiella. Nu i kväll klockan 7:30 så är det då jubileumsmiddag här på det kungliga slott i Stockholm centrum med gäster från det officiella Sverige, självklart nära vänner och nära familje av kungafamiljen, och självklart vår egen konge och dronning och den danske dronning Margrethe som står på gästelistan samt med Islands president och Finlands president. Men det är imorgon, det är den stora folkefesten, Joakim. Då ska svenskarna få hylla sin konge genom 50 år. Då blir det kortegekörning genom Stockholms gator. Och så blir det en stor konsert med artister som ska spegla de 50 åren kungen har suttit på tron. Det ska ske utanför det kungliga slott klockan 16 imorgon. Och hur är kungens position i Sverige nu vid jubileet? Det är klart, detta är en konge som har genomgått många kriser och fått mycket kritik upp igenom åren. Han har fått kritik för uttalanden bland annat om Brunei och sultan i Brunei, som han närmast kallade en god man och var nära sitt folk. Han fick kritik i en bok, Den motvillige monarken, hvor kongen blev beskyldt för att ha älskarinnor och frekventera strippeklubber i Stockholm och i utlandet. Men så har det då visat sig, för exempel då han stod fram som en folkekonge efter tsunami med katastrofen, hvor over 500 svensker mistet livet, og senere i taler i hans gjerning som engasjert for klimaspørsmål, for idretten, ikke minst, at han har blitt en populær konge, og meningsmålinger viser at det er en populær konge. Over halvparten av det svenske folket mener han gjør en meget god jobb, så det er en populær konge som feires i disse dager. Takk skal du ha, Joakim Reigstad. I kveld har det svenske kongehuset invitert til festmiddag i Stockholm. Kong Carl Gustav feirer 50 år på tron. De nordiske kongefamiliene er også med på feiringen som skal vare helgen igjennom. Og kronprinsesse Victoria holdt tale der hun hyllet faren sin, og det blir flere taler i løpet av kvelden. I disse dager feirer Sveriges kong Carl Gustav 50 år på tronen. I går var der jubileumsforestilling på Slottsteatret i Stockholm. I formiddag deltog kongen i en taksigelsesgudstjeneste, og bagefter ja, der modtog så folkets hyldest fra slottets balkon. Og lige nu, der er der så jubilæumsbanket på Kongeslottet, hvor de danske kongelige er til stede. Til lyden af royale toner ser vi her den svenske konges kusine, nemlig Danmarks dronning, dronning Margrethe, ankomme. Og lige efter hendes majestæt finder vi jo så aftens hovedperson, Carl Gustav af Sverige. Det er prominente gæster, der tager i fejringen til jubilæumsbanketten på Kongeslottet i Stockholm, blandt andet også kronprins Frederik og kronprinsesse Mary. Og til de prominente gæster, såvel som hele Sveriges befolkning, ja, der holdt kong Carl Gustav en tale. Mina känslor för ämbetet är idag detsamma som då. Stolthet, tacksamhet och ödmjukhet. Att få representera ett land som är stabilt demokrati, ett fredligt och solidariskt land, är en ynnest. Ja, Anna, masser af festivitas i Stockholm, og det skal fortsætte hele weekenden. Hvad mere skal der ske? I morgen bliver en mere udadvendt dag. Der skal kongen og hans familie både køre og sejle
gennem et forhåbentlig solbeskinnet Stockholm, og så vil der være koncert midt i byen, popkoncert, og så kan ganske almindelige mennesker komme til et torv, der er her centralt i Stockholm, og så kan man danse og spise og hygge sig. Og i 50 år, der har kong Carl Gustav altså været et af Sveriges ansigter udadtil. Og det er ikke altid gået. Konge med kant eller kontroversiel konge. Han er sympatisk på noget vis. Ja, man tycker. Man bliver lidt förtjust i honom. Ja. Ser han bra ut också. En konge kendt for sine meninger, smål og opsigtsende udmeldinger. Han lever sit valgspråk for Sverige i tiden, tycker jeg. Han er modern, tycker jeg. I 43 år har han undret sig over, at hans datter skal arve tronen i stedet for hans søn efter en ændring i tronfølgeloven. Min søn, prins Carl Philip, han var født. Og sen så pludselig ændrer man, så bliver han af med det hele. Det er mærkeligt. Tycker jag. Så kan man inte göra. Kungen var väldigt orolig för när Carl Philip föddes. Det var att han som vuxen skulle känna en bitterhet att han hade förlorat positionen. Nu är det gudskelov inte så. Carl Philip tycker nog att det är rätt skönt att han slipper vara kronprins. Han är jättestolt över Victoria. Också på den politiska scenen i ind- och utland har han flera gånger varit uppsikt. Bland annat med kritik av Sveriges coronainsats. Han är också känd för att ha hang till hurtiga hästekrafter. Sveriges konge Carl Gustav undskylder, at han kørte for stærkt i lørdags, da han skulle hente sine børn i Københavns Lufthavn i Kastrup. Kongen kørte i en Ferrari sportsvogn på motorringvejen ved København. Som 27-årig blev han konge. Ifølge meningsmålinger en af de mest populære personer i det svenske kongehus, sammen med sin datter, kronprinsesse Victoria. Han er lidt af et ansigt udåt, og for os ungdommer er han lidt af en meme. Og liksom så att han är riktigt, jag tycker om honom. 50 år på tronen i med- och modvind. Drottning Silvia har nästan varit med hela vägen. En bättre livskamrat hade jag aldrig kunnat få. Och jag är glad och lycklig och imponerad över hennes insatser för alla vårt land under så många år. Och jag vill rikta ett stort och varmt tack till er. Och till alla de svenskar som har visat så mycket stöd under alla år. Förtroende och uppskattning för mitt arbete under 18 262 dagar som har flutit sedan dess. Tack och återigen varmt, varmt. Välkommen. Skål. Ja, Anna, og hvad synes svenskerne så sådan over en bred kamp i dag om deres konge og om kongehuset som sådan? Altså set med kongelige øjne, så ser det faktisk ret fornuftigt ud. Det er sådan, så... Over halvdelen af svenskerne mener, at monarkiet grundlæggende er en god idé, og de synes faktisk også, at kongen gør et ganske udmærket stykke arbejde. Og der har det jo nok hjulpet kongens personlige anseelse, at der er gået så mange år. Tiden har udvisket erindringen, eller i hvert fald sløret erindringen om nogle af de kontroversielle udtalelser og skandaler. Tronfølgeren, kronprinsesse Victoria, er meget populær, og hende sætter mange, der gerne vil bevare monarkiet, deres lid til.